I Göteborg är det minus... Är det gott? Det är minus 13 i Göteborg. Är det gott i minus 13 grader? Vi står här i plus 16 Ja, det är så fucking jobbigt. och vi gnäller. Det är ju helt sjukt. Men det är ju specialitet när man är fotbollsspelare att man börjar gnälla på allt. Ja, man måste finna några saker att gnälla på. Annars är man inte fotbollsspelare. Vi måste gnälla. Det är vi bra på. Ja. Det är vi riktigt bra på. Ja. Hej! Nu är vi här, jag och Jonas. Och ni får följa med oss lite idag. Vi är på Double Tree by Hilton här i Spanien. Vad tycker du? Det är bra. Häng med. Kör vi? Det är ju Freddys födelsedag idag. Är det Freddys födelsedag? Det är Freddys födelsedag. Så vi får se om det kommer tårta på kvällen. Jag tror faktiskt han sitter där. Tror du det? Han sitter där och får lyckönskningar från familjen. Grattis på dagen! Säg hej till Blåvitt Plus. Största talang i IFK. Det är framtiden. Det är framtiden. Ja. Receptionen här. Ja. Så nu får vi se om vi hittar någon som är, vad heter det på svensk? Vakna. Som har vaknat upp. Som inte sover. Ja. Det är ju emellan de 2 träningar. Mhm. Och vi jobbar som in i helvete. Ja, det kan man säga hur det går. Den är stenhård den här vård. Det har varit mycket löp. Ja, Mycket löp. för mycket löp. Men Hakim han är han är tuff. Ja. Vi kan gå till fysrummet. Ja. Vi kikar på fyssarna. Fyssen, Se hur det går med dem. ja. Jag tar dem här. Ja, i fysrummet. Oj! Blåvitt Plus. Oj! Peak male body. Peekaboo! Peekaboo! Nu kommer vi att hälsa på här. Hälsar vi på. Blåvitt Hallå Plus. grabbar! Ja. Får man ändra den här talkshowen till Bager? Bager talkshow. Han är svensk Här har mästare vi. i kallprat. Men det är ju... Du tror folk det är vanligt? Här har vi. Ja, det är ju dem, Första gången. det är dem 2 som får mest massage. De är värda mest. Det är mesta pengar som ligger här. Massagera. Så måste vi massagera dem. Det är viktigt. Ja, det är gott. Det är Och roligt. en shoutout till övriga fysioterapeuter. Ja, Kalle. Kalle han är hemma och tar det lugnt. Så, men vi har tagit de 2 bästa med här. Och så Kalle han stannar kvar hemma. Vi får testa honom i Portugal. Ja, trial. Trial, ja. Eller så skickar vi ham iväg. Nej, när det gäller att toppa tidigt på året. Ja, exakt. Ja. Kan det bara bli sämre. Ja. Precis. Är det någon, der har koll på, vilket rum Sepp och Santos bor på? 131 och så 2 rum till vänster. Okay. Jag vet inte... Så det må være... Jag vet inte vad nummer det är. 131. 131 och så... 2 venstre. 2 till vänster. 229. Okej. Så kör vi där. Det 129. är nästa. Här är vårt viktigaste gubbe. Det... Eller hur? Rolfo, Oj, Får vi se det? hur mår du? Jag mår bra. Vi har Blåvitt Plus med oss. det är han som... Jag tror det är du som på riktigt jobbar mest här på campen. Jag jobbar stenhårdast. Du jobbar Ja, det stenhårt. tror jag. Ja. Utav all staff i alla fall. Ja, Ja, det gör Sen det. är det ju ni som springer mest. Så. ja det är... Ja, men det är här. Här kommer vi varje dag. Mm. 2 gånger på dagen och hämtar våra kläder. Ja. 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 Här händer magic. Här är vi. Eller hur? Hjärtat av lägret. X. Yes sir. The heart. Ja, hjärtat är blåvitt. Hjärtat är blåvitt. Okej, 131 och så 2 till vänster. Ja, jag tror det är långt. Ja, Är det han vi kan höra? ska vi ringa dem bara på FaceTime eller? Nej, fint, så ved de, at der sker noget. Ja. 130. Så 31. 100. Oj, 32.
Så er der housekeeping. Og så er det 31. 2 til venstre. 1. Hola. Hola. Housekeeping. Housekeeping. Håber samtidig, at det er nogen andre. Om der kommer nogen anden ø, der Max han har fucket os. Hello, sir. Vi skal ind her. Vi har stået og ringet på med nogle andre. Hejdå grabbar. Wow. Det er jo virkelig clean her. Tak. Er det... Hvem er det, der... Er det dit? Wow. Ja, det er vores. Ja, det er jo så her meget sandt på. Det er jo alt for Får clean. vi kolla runt lite? Ja, vi gillar det. Nej. Vi måste Vad ska jag? vidare. SF. Men I måste Hvor skal I hen? I kan bara stanna. Hvor skal Hvor ni? skal I hen? Vi ska in till sidorna. Ja? Sig det noget. Det andet rum. Får vi se det andet rum? Ja. Nej. Er det her the Har vi set clean room, skillnaden? og så er det andet, det er bare helt... Får vi se skillnaden? Er det... Bara här. Okay, Yep. det er relativt clean her. Ja. Det der, det... Det här är fint. Oj, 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 oj. Ja, her. Okay. Ja. Lite musikanlæg. Lidt til musik. Vil du spille lidt musik for os? Ja. Kan vi få se vad kommer hända nu på golvbanan? Og lidt kaldt vatten. For dem, som gør den grej. Okay, Hej då grabbar. Ha det så bra. Så kan vi visa våra rum också. her kommer... Oj. Vi hitter det ret rum. Ja. Så der. De har 2. Og Noras rum. Noah Felix. Vi holder med her. Ja. De är ju superstjärnor också. Ja, det er faktisk de rigtige superstjerner. Ja. Nu skøjer vi ind til. Det No, er jo ind, wow. det er jo ind til fremtiden. Det er present. Ja, det är present. Det er present. Right now. Ja. Det er market value. Det er indtil market value, vi ser her. Nej. Har ni kollat besöket i Madrummen? Ja, vi men det börjar er, det där. det er for nasty til os. Ja. Ja, Så kan vi slutte på vores rum. ja, så gör vi det. Ja. Hallå! Jeg har lidt, der er lidt trångt. Ja. Men här är... Tack så mycket. Men I har bare en liten balkon. Ja. Nå, okay. Ni fick Ja. inte riktigt superstjärnevärelse. Nej. Superstjärnerum säger man på svenska. Ja. Förlåt. Men det var Oj, næsten. ja. Har I godis i fridgen? Ja. Det er professionelt. Ja. Det är riktigt Det professionellt. er rigtig professionelt. Och bara electrolytes här. Det er 2 rigtig bra gubber. Det er det. Men där har de båda 2 Love Island-kropp. Så. Felix han sprang ind her inden, og så tog han alt bort. Under sengen med det. Ej, det er godt. Blue light också. Wow, det är bara check här. Ja, det er altså... Det er professionalism. Ja. Okej. Eller hvad? Oj, oj. Och så Är det lägger du till- den här. Och så är det nasal breathing. Hvad er det for noget? Ja. er det Max, der har... Okej. Och det är nose. Inte sponsrat. Nej, så. Det måste du få efter. Hashtag sponsor. Ja, tack grabbar. Der kan vi slutte der på vores rum. Ja. Med Kolbein og York, vi er jo lige til tråkige. Det er jo mycket FaceTime her, så vi gør ikke så mange kølgrejer, men pratar mycket med familjen hemma. Ja. Nu hvor vi er på jobbet. Ja. Alla dem som spelar golf och
få lite sol och recover. Ja. Det går många bollar i vattnet också. Det Det kommer riktigt många bollar i vatten. Det är... Alltså nu, jag spelar inte golf själv, men ja, du kan ju se där. Om, jag gissar på hon... jag kommer tror i inte i vatten. vatten. Okej. Den är ju bra. Ja. Ja. Det var bra. On the dance floor. Var den det? Ja, det tror jag. Lite över. Men... Jag får... Ja, Det var bra ju. Det är så svårt att se. Ja. Så har vi turtles här också. Så simmar lite. Ja, men där är den där. I Göteborg är det minus... Ja, det går. Det är minus 13 i Göteborg. Ja, det går i minus 13 grader. Vi står här i plus 16 Ja, och, det är så fucking jobbigt. och vi gnäller. Det är ju helt sjukt. Men det är ju specialitet när man är fotbollsspelare att man börjar gnälla på allt. Ja, man måste finna några saker att gnälla på. Annars är man inte fotbollsspelare. Du måste gnälla. Det är vi bra på. Ja. Det är vi riktigt bra på. Tack för att ni hängde med. Det var allt från Kolbeinn och jag. Ha det gott. Ha det bra.